Sett min fina morgonrutin, så sitter jag här påklädd och redo för att åka till skolan. Och efter skolan så ska vi göra någonting som jag är väldigt bra på. Vi ska nämligen till Göteborg för att fika och kolla i lite butiker. Men innan vi gör det så är det dags för skola och någonting som jag inte är bra på, nämligen matteprov. Jag kan köra. Nej. Nu är det ett bra tag sedan Hanna slutade skolan och vi har kommit ner till Göteborg, släppt av hennes bror på träningen och vi ska nu bege oss ut för att se om vi kan hitta ett gott fik och hänga på några timmar. Så häng med! Jag har aldrig om det där. Så, okej. Okay. Han kom till din rescue. Ja, exakt. Ja, släpp det nu. Nu ska vi i alla fall gå in och hitta ett fik att fika på. Ja. They never really understand me. I need a comma like I need a granny. She likes the flow with her designer panties. Yeah, we eating plenty. Check the pantry from the sound waves to the rebel lines. From the tattered bridges to expensive dishes. Now we eating ends with these new beginnings. Yet the sign of major for the bankroll. But thank the Lord that it dies at penitentiary. Nice guy, but my inside is empty. Mighty flossy with a bird's eye. Scribble gems to get my pockets lined till I get arthritis. Switch my heart is icy. Walking past the bouncer like I knew somebody. Crew like hella cloudy. Or the poison ivy. But from like a stroner with a cosine. Okej, nu har vi satt oss ner för att fika. Och stället vi är på heter... Säg din franska nu. Ingen av oss kan i alla fall franska, så det blir inget uttal idag. Men vi har i alla fall beställt in 2 stycken olika bakverk som vi ska dela på. Och till det så har jag tagit en hallonjuice och mamma har tagit en te. Bitch ain't got it made. Yeah. Things been going my way. Yeah. Hope you're feeling up. Tina, vi måste faktiskt ringa. Några lite sen. Sådär, vi är nu hemma och som ni såg så blev det lite stressigt där i slutet i Göteborg för att min brors träning tog slut och vi var inte riktigt beredda på det för så kul som vi hade det på kaféet. Men då åkte vi i alla fall och hämtade upp honom och åkte raka vägen till våran thai här som vi har där vi bor och köpte med oss mat och nu är vi hemma och ska äta. Och thai måste ju vara min absoluta favoritmat i hela världen. Så att nu ska jag ut och äta och kolla på någon film tror jag det blir. I play this game, but I want you close baby right now. I know you feel the same. I don't wanna wait. I don't wanna... Som ni märkte så avslutade jag ju aldrig videon igår. Så jag tänker helt enkelt att vi bara fortsätter med den idag istället. Idag är det lördag och jag ska in till stan nu om bara ett kort tag med 2 kompisar och vi ska äta lunch där tillsammans. Och jag är sjuk, det är därför jag låter som en skata i rösten. Men nu drar vi in till stan för att käka lite lunch. Looking back at the good time. Okej, så nu sitter vi här och äter på wok och vi har ätit lite thai-mat. Har du sett ett böke eller? Vi ser så allvarlig ut. Nej, jag har inte varit för mig. Nej.
Jag kommer runt med så här då. Jag är hemma igen från stan. Och man kan tro att det är 3 på natten, men klockan är bara... Den är bara 5. Men det som fortsätter hända ikväll är väl ändå inte jättemycket skulle jag tro. Jag ska bara chilla galet mycket i min säng. Och sen lite senare framåt kvällen så blir det väl någon slags middag. Men en sak som i alla fall är säker, skriven i betong, det är att vi ska äta middag nu. Och ikväll blir det en riktigt fin middag, hörni. Kolla bara. Nej, men gud. Gud, gud, gud. Idag blir det alltså en hederlig kebabpizza till middag. How long has it been since I kissed you? I don't wanna wait. How long has it been since you held me? I don't wanna wait. How long has it been since I felt like this about anything? Okej, så jag avslutade alltså aldrig videon igår heller. Och när ni ser det här så är det fredag. Och det betyder Black Friday. Så därför kommer jag visa upp en kampanj som jag tycker är grym just nu. Och det här blir alltså i samarbete med Ideal of Sweden. Och här kommer mina favoritskal. Så först har vi det här gröna skalet. Och det använde jag sjukt mycket när jag var utomlands och nu i somras. Och alltså när jag ser det här skalet så tänker jag bara på lime. Jag tänker på fräscha frukter, jag tänker på sommar, jag tänker på bruna ben. Jag tänker på att bada i havet. Alltså allting som har med sommar och sol att göra tänker jag på när jag ser det här skalet. Sen har vi det här skalet med riktigt mycket mönster. Och jag älskar det här. Jag trodde inte att jag skulle tycka om ett skal som har så här mycket mönster. Men jag kan säga att till alla er där ute som också älskar att klä sig i beige, så är det här det ultimata skalet för er. Och till sist har vi det här. Alltså det här använder jag varenda dag nu för tiden. Och jag tycker att det passar perfekt nu kring jul och nyår. Speciellt när de har de här vita kristallerna på skalet. Till sist har vi det här skalet. Mitt nyaste skal som Hannalicious har designat. Och det här är så fint. Alltså det är så himla fint. Och jag älskar att ha det här skalet till min svarta skinnjacka. Det är alltså det är det finaste jag vet nu för tiden. Okej, så kampanjen är alltså så här. Allting som finns på hemsidan är redan nedsatt med 50%. Alltså 50% är galet alltså. Men ifall ni väljer att köpa över 590 kronor, vilket ni väldigt lätt kan göra för att sakerna som är på hemsidan är grymt snygga, då får ni alltså ytterligare 20% på allt ni har köpt. Alltså det här är så bra. Det är så bra. Det är så sjukt bra. Så jag kommer lämna en länk här nere i beskrivningen. Den klickar ni på och så köper ni era favoriter därifrån. Och gör det här snabbt som satan nu, för att Black Friday och Black Week är hetsigt. Och favoriter tar slut väldigt snabbt. Så klicka på länken fort. Och det här ska jag säga är en riktigt bra julklapp till folk som ni inte riktigt vet vad ni ska köpa till. Eller gör som jag har gjort. Jag har då satt ihop ett kit med powerbank, sladd och matchande mobilskal. Allt det till min mamma. Gör det, för det är en riktigt bra julklappsidé. Och det här erbjudandet håller tills den 2 december. Men ifall jag vore er så hade jag gått ner och klickat på länken och köpt saker nu. För att som sagt så tar ju saker slut väldigt, väldigt fort nu. Okej, så glöm nu inte det. 50% är redan off. Ifall ni köper över 590 kronor så får ni ytterligare 20% rabatt. Men vi ses i nästa video. Hoppas att ni tyckte om den här.